Som är typiskt svenskt, då har vi ju en laxrätt då, med lax som är gjord på, eller som kommer utifrån Våne, som ligger strax utanför Stockholm då, som vi rimmar, eller gravar rättare sagt, gravar och en risröker. Och sen så gör en tappning på en senapsås. Jag har en vision och det är att Sverige ska vara det nya och det stora och det populära matlandet i Europa. Innebärande att vi har attraktiviteter i kombination med trevlig, god och hälsosam mat att erbjuda oss själva men också européer i allmänhet. Kul att ni tar upp kampen. Vi sporras ju också utav att någon tycker att de är bättre än oss och då måste vi ju skärpa till oss. Så det är lite tävlan i det här. Det är ju, man säljer otroligt mycket av det eftersom, ja men allting är ju svenskt alltså, både brödet och korven, men den heter ju så, franska alltså.